svenskarnas skuldberg är högre än någonsin. Oj, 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 vad mycket skulder vi har. Och inte bara sån där skuld som man känner, ni vet, när man kanske har klappat lite för mycket på grannens tax, fast det inte var ens egen och kanske tog med den hem. Utan också skuld som är pengar till banken. The man, the shit, the king of everything. Alltså banken då. Det är råbra att ha koll på sin kreditvärdighet. Inte bara för att kunna få ett fett lån på banken, utan också för att se till att du minskar chansen att vara luspank om 2 år. Eller om någonting händer som påverkar din ekonomi som du inte kan styra över. Som till exempel att din egen mamma köper 3 stycken mobilabonnemang i ditt namn av en jättetrevlig försäljare på stan och sen glömmer att berätta det för dig. Så nu ska vi hjälpas åt att få koll på det här tillsammans. Alltså få koll på våran kreditvärdighet. Sluta fatta någon! Skaffa kreditkort! Hallå? Sverige? Hallå, hej! Har du sån kreditkort? Har du kollat upp det eller? Ha? Det är jättekul! Det är jättebra grej som man kan göra så att man vet om man har tagit massa lån som man inte kan betala och så vidare. Hallå? Hallå? Nej, hur skulle jag kunna veta det här? Ja men... du kan ju ha kreditkollen så får du ju veta en massa grejer så slipper du ju få sån här skit. Eller hur? Kan du kolla det innan? Slipper man få brev från kronofogden? Det är supertråkigt ju. Tråkigt, tråkigt, tråkigt brev. Ja, hej gumman. Ja. Vad sa du? Va? Har du anmält mig till Lyxfällan? Varför då? Kreditkollen. Ja, men så farligt är det väl inte. Vad sa du? Vad är det? Hur har vi tappat kollen på ekonomi? Hur hittar vi tillbaka? Om du fortfarande känner att det är knepigt med skulder och pengar och hit och dit, här kommer min topp 5 tipslista. Plats nummer 5. Köp ingenting förutom chili cheese. Chili cheese innehåller allting som kroppen behöver, nämligen chili och cheese. Plats nummer 4. Cykla istället för att ta flyget. Sparar du massvis med pengar på. Plats nummer 3. Lägg inte pengar i madrassen. Det är så hårt att sova på 1 kronor. Plats nummer 2. Köp ingen dyr bostad. Om du inte måste, vilket du kanske måste. Om alla hyreslägenheter har ockuperats av kissiga kattungar. Och du är pälsallergiker. Aj. Plats nummer 1. Bli riktigt bra på att leva i förnekelse. Då behöver du inte liksom ens bry dig om alla pengar som försvinner varje månad. Eller så skaffar du bara kreditkollen från UC. Så kan du ha koll på din kreditvärdighet och dina lån. Till exempel om någon gör en kreditupplysning på dig. Din mamma kanske?